13.82. En viss mängd gas är instängd i en kolv. Sambandet mellan gasens tryck och temperatur kan beskrivas med en linjär modell. Vid ett experiment fick några elever följande mätvärden. Så ser ni där. Vi har x och y, x och y. Okej. Så sätter vi x som är temperatur, y som är pascal. Och vid vilken temperatur är trycket 0? Det är den som de vill. Så ni kan väl välja två av dem. Och så ser ni. Ser vi. Och ska vi prova. Tar vi en rosa kanske. Så k-värde är lika med skillnaden mellan dem. Så har vi 17, nej, 131 ser vi. 1000 minus 17 000. Dividerat med det. Har vi 55 minus 20. Och då pausar jag och ni ska räkna. Och så får vi 400 då. Pascal per grader Celsius. Så vi skulle läsa M. Därför det är linjärt, så har vi Y är lika med KX plus M. Vi skulle prova någon annan färg också. Så M är Y. Jag kan använda den enklaste, 117 000 är lika med K som är 400. X är 20 plus M. Och den här är positiv, så motsatsen är negativ. Så negativ där och negativ där. Så får jag M. Jag visar inte mycket nu, därför att ni måste kunna göra det själva. Jag ska berätta vad. Och då ska vi försöka här. Varför kan jag inte göra den? 109 000. 2, 3. Oj, det blev inte så bra. Jag gör om. M är lika med 109 000. Då ska vi ha funktionen y är lika med 400x plus 109 000. Och frågan är, när är det trycket är 0, alltså den y är 0? Ska kanske prova någon annan färg då. Blått. Så har vi 0 är det. 0 är lika med 400 x plus 109 000. Det här är positivt, så motsatsen så blir negativ där samma och negativ där också, så får vi negativ 109 000 är lika med 400x. Och dividerar vi båda med 400. Så jag visar inte den. Men när ni löser, ni måste visa det. Så pausar jag en gång till. Så har vi negativ 272,5. Jag suddar. Väl lite konstigt. Nej, alla. Det suddade jag allting istället. Det är negativ 109 000. Och får vi negativ 272,5 grader Celsius. Grader Celsius. Och det ser vi att när trycket är 0, då är vi jättenära absoluta nollpunkten. Därför är absoluta nollpunkten är negativ 273 grader Celsius. Så det måste gå ner så pass kallt för att få den här trycket som